Då kör vi. Då har jag ett klot som har volymen B kubikcentimeter och arean B kvadratcentimeter. Så alltså mätetalet, siffrorna är lika för volymen och för arean. Jag ska bestämma klotets radie och det exakta värdet på B. Och det första jag gör här är att slå upp vad volymen för ett klot är. Jag skriver det här, volymen klot. Det är då en kvot som är 4 gånger pi gånger radien upphöjt till 3 genom 3. Och arean för ett klot då är lika med 4 gånger pi gånger radien i kvadrat. Så de här två sakerna hämtar jag från en formelsamling. Och om volymen är lika med arean, så volymen är lika med arean ger att då måste det här uttrycket som finns här på högersidan vara lika med uttrycket som finns här på högersidan. Så då har jag att 4 pi r upphöjt till 3 delat med 3 är lika med 4 pi r upphöjt till 2 på det där sättet. Jag ser här har jag 3 faktorer och här har jag också 3 faktorer. Jag har ett pi här och ett pi här, så pina kan jag börja att förenkla bort. Sedan multiplicerar jag båda sidorna med 3. Då får jag 4 radien upphöjt till 3 är lika med 3 gånger 4 som är 12 radien upphöjt till 2. Så där. Sedan så dividerar jag båda sidorna med 4. Delat med 4, delat med 4 där. Tar de två ut varandra. Och 12 delat med 4, det är 3. Så jag får här radien upphöjt till 3. Är lika med 3 stycken radier upphöjt till 2. Sen dividerar jag med radien upphöjt till 2 på båda sidor. Den och den tar ut varandra och så använder jag potenslagarna som säger det att någonting upphöjt till 3 delat med samma bas är då upphöjt till 2. Då kan jag få det som den här basen upphöjt till den exponenten minus den exponenten. 3 minus 2 det är 1 och r upphöjt till 1 är det samma som r. Och här då på högersidan har jag bara kvar en 3. Så radien är 3. Och när jag nu har räknat ut radien så ska jag räkna det exakta värdet på B. Och eftersom att jag då vet att volymen för det här klotet och arean för det här klotet är detsamma som B. Båda två är B. Så då kan jag sätta här då att B är lika med, sen tror jag att den är lättare att räkna, 4 pi och så sen R upphöjt till 2. Och så sätter jag in en 3 då istället för r, så då blir det 3 upphöjt till 2 här. Så. Så där sätter jag 3:an upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2 det är 9, så jag har här b är lika med 4 pi gånger 9. 4 gånger 9 är 36, så b är lika med 36 pi. Och B har ingen enhet utan jag skriver bara 36 pi.